Min häst har blivit sjuk och hon skakar på sin man åt konvulsionerna i berget där de bryter uran. Alla flippar utom kapten, men han har svårt att hålla färgen. Han stänger av sin motorsåg när molnet rullar ner över bergen. Storebror är sne för att lägenheten är för trång. Lillebror är sne för att ingen lyssnar på hans sång. Han drömmer med gitarren i sitt knä, han har inget annat hopp än att konkurreras ut av en maskin eller slita ut sin kropp. Jag skapar, säger lillebror, hellre än jag jobbar och bedövas. Vi behöver mat och kläder, men framförallt behöver vi behövas. Jag går omkring i stan igen och säger kram och puss till alla som jag möter, inklusive bil och buss. Jag sväljer mina tårar och förtränger mina invektiv. Jag är en ulv i din skock, fru tacka, varför flyr du inte för ditt liv? Jag har instinkterna kvar, men inga nerver av stål. Jag går och håller igen och käkar en ovalukol. Det sjuder och det jäser och jag känner mig allt mer explosiv. Jag är nästan lika laddad som reaktorn, radioaktiv. Vi har bränsle för ungefär halva rutten, säger vår pilot. Men på detta ska experter och forskare ombord råda bot. Jag knäpper mina händer när vi lyfter från vår jord. Jag försöker tala lugnt och med förnuftiga ord. Men min kvarnsten av skuld mellan evighet och klaustrofobi. Men vem vågar bryta samman och vem tjänar på vårt förmynderi? Tekniken är gudomlig, men hur mycket blir den värd om vi störtar mot reaktorn och det smälter genom härden? Men vad är det om 100 år? Vad gör det oss som tredje världen svälter? Stopp på att konsumera, slit och släng, vi kör till skåpet svälter. Skål för individens frihet och en smart affär. Nu när man kan vara lite mer öppet. Men har ingen kontakt med folket som det gäller, kallas folkförakt. Han talar som en gud men vet aldrig riktigt själv vad han har sagt. Han är en vanlig man men har en synnerligen ovanlig makt. Över åken åker i sin nya pansarbil. Och vi slänger upp när ägg och skriker åker, varför bytte du stil? Tittar på månen och tänker romantik, men ser man närmare efter, ja då finner man ett lik. Jag menar, även om det visar sig vara fel, röstar jag nej. För om det blir ja, det blir knasigt, det är för sent att ångra sig. Men min häst har blivit sjuk och hon skakar på sin man. Det finns tusen andra sätt, ändå bryter de uran. Hur leder världen, men det råkar vara så där den ser ut. Men du märker inte ens en